누구야? Jörgen har också gått till försvara. Ja. Jörgen har också gått till försvara. Ja, det Thank you.
Spero non dice mosse.
fullt av besök. Ja, eller man söker projekt som ska ge några bokar. Jag bor nu kvar i stan. Är det handsignal för att det är en poäng? Vad är det inte? Det är faktiskt minus på att skriva. Det är inte lyd på detta. Det är inte lyd på detta. Det är bra.
Men det är klart att det går nog att göra. Det blir jobb.
Står det var så för så. Ja, djupare. Ja, men där var massa inte på sig så. Det är mest det som man har större tak. Nej, det är en sockkopp det är, men det är det. Det är en sockkopp det är och... Tunga sockkopp nu är 20 år. Och så låg det en kanske i mitten då. Det är sant, att det står en bil på korsan och så. Så sa du en pöl till mig i varför? Bakgrång! Ja, jag vet inte, jag håller. Vi hoppar på tar! Vi hoppar på sex. Ja.
vi bærer oss. Skjutet sånn, jo. Ja. Ja, nå, nå får han ikke. Det där. Ja, det
Det är så här.
Och släpp undan. Släpp upp den där. Vi går hem. Vi går hem. Rocka på eller? Ja. Rock igen. Jag ska inte säga sånt. Thank you.
Alltså. Jag har spurt en förlåt. Nej. Kör det då.